2, 1, kör! Start 400! Pass vänster ett hinder inner. Till höger 4 plus. Vänster ett hinder inner här. Vänster ett. Till höger 4. Höger 3 halvlång. 50 höger 4 100. Höger 4 80. Vänster 4 plus vid lada. 40 höger 3 minus här borta. 30 vänster 4 minus. 80 höger 3 halvlång 100. Höger 3 halvlång 100 här. Vänster 5 80. Vänster 4 över litet krönt 350. Pass vänster 2 minus trångt. Vänster 2 minus. Du bromsar för tid. Kom igen. Litet krön i höger 2 halvlång. 80. Höger 3 plus 80. Vänster 2 plus 100. Vänster 2 plus 100 här. Vänster 3 80. Vänster 4 minus 60. Pass krön i höger 2 minus. Höger 2 minus här. Lucka 180. Jag kommer igen. 180. Höger 4 80. Höger 480 här. Höger 3 till vänster 3 öppnar lång. Höger 3 till vänster 3 öppnar lång. 40 höger 3 plus. Till pass vänster 4 över krön. 10 tvärhörn och vänster i vägskäl. Och så ger han ut 60. Höger 5 plus över krön 60. Vänster 5 60. Höger 6 50. Ja. Vänster 5 nöj på 3 plus. Nöj på 3 plus här. Vänster 4 över sprätt till höger 4 minus 100. Vänster 4 över litet krön till höger 4 minus 40. Höger 3 ner. Höger 3 ner här till vänster 2 plus öppnar över krön. Öppna över krön 30, höger 2, öppna över krön. Öppna över krön 60. Vänster 5 minus över krön, nöj på 4 över krön. Nöj på 4 över krön 60. Höger 5 till vänster 4 plus över krön 30. Höger 2 plus, halvlång över 2 krön, nöj på minus. Nöj på minus här 20, vänster 3 minus. 30 krön i höger 2 plus. Krön i höger 2 plus här 30, vänster 4 över krön 20, höger 4 plus, vänster 4 över krön 30, vänster 3, till höger 2 här, vänster 4, 30, vänster 2, till höger 4, kom igen nu, 50, höger 3 halvlång, höger 3 lång till vänster 3 plus. Till vänster 3 plus. 20 höger 2. Lucka höger 2. Lucka 80. Kom igen nu. Lite jävlar. Vänster 2 sten i. Sten inner. 30 höger 3 plus. Kom igen nu. Till vänster 3 minus. Mål. I vänster 3 minus 100. Så jag kom igen.